får dem välkomna till Fortnite här på min YouTube-kanal. Hörrni, precis som vanligt så gör Epic väldigt mycket nya coola saker. Jag ska visa er här. Om vi går in här på news, så ska ni få se också. Här, revolver, simple, reliable, powerful, something's never get old. Det är alltså, det kommer alltså komma en revolver till Fortnite. Revolver har vi sett tidigare. Jag tror vi har sett två stycken olika. En gammal som kunde skjuta snabbt som McCree's revolver, alltså i Overwatch. Och en scoped revolver som typ var en halv sniper ungefär. Men nu kommer en ny, antar jag att det är. Eller är det en gammal som kommer tillbaka? Jag vet inte. Men det kommer en revolver i alla fall. Det ska bli kul. Vi har också 14 days of summer. Each day drop into Fortnite for something new. Och jag vet att det kommer komma en vaulted, alltså ett vapen som blir vaulted, alltså borttaget ur spelet, kommer att komma tillbaka varje dag under 14 dagar. Men jag antar att det försvinner samma dag som den kommer, eller dagen efter. Ni förstår vad jag menar. Det kan komma tillbaka, Bolt Sniper till exempel kan komma tillbaka en dag. Men sen dagen efter kanske den är borttagen igen och så tar de in shotgunen igen. Eller någonting, vad vet jag. Men det jag tänkte, det jag verkligen vill prata om i den här videon, det är någonting helt annat som Fortnite inte själva har pratat om. Men det har kommit läckor. Och det är Grum Shotgun. Hur coolt låter inte det? Den kan komma till Fortnite för att ersätta Tactical Shotgun som blir helt, alltså, outplayed av alla andra shotguns i spelet just nu. Det finns ingen direkt anledning till att använda Tactical förutom om man tycker att den är nice att använda. För att de andra shotgunsen är bättre. Därför verkar det som att Epic håller på att göra en ny shotgun som som just nu kallas Drum Shotgun i alla fall. Sen om den kommer att heta det sen eller inte, det vet man inte. Men jag tycker personligen att den ser riktigt, riktigt häftig ut. Jag tror att det här kan bli min nya favorit faktiskt. Som ni ser här framför just nu så har jag faktiskt lite leaked footage från någon från Twitter, kommer inte ihåg vad han heter. Namnet står säkert bild där också. Animationerna och ljuden går inte ihop här med själva vapnet, bara som ni vet. Det är liksom, de har tagit vapnet och lagt in det på ett annat vapen, om man säger så. Bara för att man ska få se hur det ser ut. Så att det här vapnet ni ser nu, animationerna kommer inte vara så, ljudet kommer inte vara så, men ni får se hur vapnet ser ut i alla fall. Och jag tycker ju personligen att den verkar skitnice. Jag hoppas att det här vapnet kommer komma till Fortnite. Ni får jättegärna lämna kommentar vad ni tror om den här. Kommer den bli nice? Kommer den inte bli nice? Jag vet inte. Okej, hörni, nu har jag kommit in i ett game här. Som ni ser så har jag ingen HUD alls. Jag vet inte om det är meningen i den här game-moden eller om det är mitt som har fuckat upp på något vis. Men jag antar att det är game-moden som är så. Och det känns ju faktiskt jävligt kul och scary samtidigt. Alltså, kul är det, men det kan nog bli riktigt svårt också. Alltså, dig vill jag typ ha där och du kan ligga där, tror jag. Jag hade ju en liten motståndare här alldeles nyss. Vi får se. Vart han tog jag? Också i... Känns min... Där har vi det. Ja, som jag sa. Den där shotgunen mot Tack är ju helt oslagbar. What the fuck? Jag tog ju ingen damage alls på han nästan. Gentemot vad han gjorde. Herregud. Okej. Jag kan inte se hur mycket damage du gjorde på han. Skulle visserligen ta bort hela idén, men... Jag har ju fan... Nej! Alltså, jag är helt otrolig på det här spelet! Vi avbryter denna sändningen lite snabbt för att berätta att Karven har faktiskt en supporter creator-kod. Det är alltså Karven med ett understreck efter. Och för att skriva det här klickar man här nere till höger där det står Supporter Creator i itemshoppen. Man skriver C-A-R-V-E-N understreck. Man klickar på accept. Och då när man har köpt någonting i den här itemshoppen så kommer Karvens YouTube-kanal att supportas. Om du gör det kan du skicka en bild till antingen hans Snapchat eller hans Instagram. På Snapchat heter han snap.karven, på Instagram heter han karvenofficial. Så det är bara att gå in där och skicka där och tack så mycket. Nu tillbaka till sändningen. Alltså nu har jag försökt att få ett någorlunda bra gameplay. Och det går inte för att jag är för dålig i det här spelet. Så att nu kör jag en squad istället och jag kör Phil. Jag tänker att det kanske kan gå lite lättare då.
För att då har jag ju faktiskt lite teammates och jag har faktiskt en HUD. Nu vet inte jag riktigt vad det var för nissar som hade det här, om det var kompisar eller fiender. Jag tror faktiskt att det var fiender. Ja, vad säger ni? Wow. Fail. Det är en fin där, eller hur? Ja, det är det. Där är en fin där. Yes, jag fick knocken! What the hell? Bästa gameplayet någonsin på min kanal, tror jag. Oh yeah, jag klarar challenge. Alltså shit, det här är ju magiskt. Fuck, det kommer någon. Är det en komp... Oh, jag tror det var en kompis. Vi har ju en som är knockad också. Det är inte nice, det är inte nice. Wow. Jag dricker den då, för de verkar inte vilja... De verkar ju vilja dra ifrån oss. Jag fattar inte varför de ska ut dit, för... Vad ska du ut hit göra? Och våran andra teammate är på droppet. Alltså va? Vi är ju helt scared. Det här är inte nice alltså. Vilket bra team vi har. Det här är inte nice alltså. Så, nu jäklar. Alltså, jaha. Va? Nej! Fick jag den inte? Varför? Jag hann inte dricka upp den eller? Jag tycker... Åh fy fan alltså. Hörrni, jag säger det. Jag är så otroligt dålig på det här spelet. Jag kan inte ens dricka. Jag kan inte ens dricka en shaggjag. Jag trodde att det var delay på shielden bara. Att den inte riktigt ville. Men det var jag som var sämst tydligen. Det är ju inte första gången heller. Okej. Okay. Men nu har jag full shield, full HP. Jag har vapen. En grå AR är ju inte det man vill gå runt med egentligen. Men vi har en AR i alla fall. Ooh, vad har hänt här då? What? Alltså det händer så mycket i Fortnite hela tiden att man hänger inte med. Oh, ja tack. Man hänger inte med i allt som händer. Det händer så mycket nytt hela tiden så att... De här är ju inte med så här så länge. Jag har inte sett den här på alls överhuvudtaget. Så jag vet inte när den här kom hit. Det kan ju liksom vara senaste patchen, det kan vara patchen adress, jag har ingen aning. Det är inte så att man alltid springer runt här heller. Får jävligt mycket trä i alla fall, så det är nice. Och lite ammo. Där. Jag tänker vi tar väl allt på en gång. Mina teammates tröttnar väl på mig nu, men... Ja, de är ju stuckit för länge sedan. Det var ju schysst och så. Nu har vi ändå 900 trä, 100 sten och 28 metall. Det var ju inte så nice. Men vi har i alla fall lite byggblock att jobba med. Ifall det kommer fiender eller? Nej, jag hittade en bättre burst SMG än blå SMG. Det är väl den bästa. Jag tror blå är bäst. Alltså det finns ju liksom ingen lila burst SMG. Jag tror inte det va? Kan jag ta din plats här? Use different vehicles in single match. Ja. Det var ju en challenge. Tackar. Come on. Ja, det kan man. Men jag vill inte åka den där. Jag vill att vi ska dra ifrån. Ifjån. Så där. Nu har vi ändå fullt med träbygg. Det kan ju vara folk här uppe på Polar Peak som är helt förstört. Man kan fortfarande vara där uppe. Varför är det en hander? Item. Jaha. Jag begriper inte det. Oh, ja. Ja men gud vilket långsamt game det blev nu. Det var det var action i början, men sen dess har det varit helt dött alltså. Jag har ju klippt bort en del från det här gamet, så ni har inte sett all dödtid, men det har varit väldigt mycket dödtid här. Där jag bara springer runt med mina kollegor här och letat efter fiender, men vi har inte hittat en enda liten själ. Inte en enda. Jag vet inte vart de gömmer sig så här års. De kanske har gått till Ida förresten. Jag vet inte, 24 pers. Nej, det är någon blev eliminated här nu alltså. Elite Angel. Så det finns ju folk uppe i Malien. Sen vart alla har gömt sig, det är en annan fråga. Åh!
Tack så mycket då. Alltså varför? Alltså kan du sluta? Kan du bara sluta hålla på lite grann, snälla? Vart? Kom igen, han är så låg. Man träffar inte dit, va? Det hade varit sjukt nice annars. Aj. Det är precis alltså det ser ut som. Kom igen. Nej. Det hade varit sjukt nice gratis kill alltså. Eller gratis men. Fan, vi måste en bra bit nu. Ja men på riktigt. Ja men på riktigt. Självklart ska de få. Alltså så är det fint det här också såklart. Det här kommer ju gå åt helvete sen jag. Ja, det är bara jag kvar nu. Jag tror att jag fick det sämsta laget i stan på riktigt. Kom igen, du låg. Fan. Det här är jobbigt hörni. Jag kommer bli snipad när som helst, det vet jag ju. Och du har en sniper, ja. Precis. Och så börjar jag få slut på skott. Vad nice. Det blir inte mycket bättre än så här, eller hur? Oh, nej. Nu får jag lite ammo i alla fall. Nej okej, det fick jag inte alls det. Inte AR än. Det var ju nice och så. Fan. Åh. Jag är så skakis. Fan, jag är död. Jag är körd. Åh, jag bygger åt fel håll. Nej. Fan, så hade han. Åh, han var uppe där också. Fan också. Vad blev det? Andra plats. Det är ändå fan. Det är bra för mig alltså. Det är riktigt bra för mig. Hörrni, tack så sjukt mycket för att ni kollade på den här. Vill ni se mer Fortnite, lite fler update-videos och liknande, får ni jättegärna lämna en like. Ni får jättegärna kommentera vad ni tror om den här drum shotgun och revolvern. Och prenumerera såklart om ni inte redan gör det. Så hörs vi förhoppningsvis i nästa video. Ha det gött nu. Hej då.